Okej, vi recordar hackers här. Hej. Vi ska kunna se den här killen. Alltså största force field alltså. Där är där är. Här nere. Luddy. Oh, fick jag arrowsvärdet. Let's kill someone. Ska se om det finns någon bra plats där vi kan se honom. No. Ja, tog en. Är han borta? Nej, det är han inte. Här står Luddy. Jag dog. Han typ drog någonstans, jag vet inte. Han typ blev bannad, jag vet inte. Alltså, oj. Jag vill inte skriva vad han vill vara. Alltså, Elliot, vad tycker du att jag ska göra för en giveaway eller någonting på när jag får 200 subs eller 190 eller? Jag vill göra någon nu, men jag vet inte vad. FM Challenge, GGEs, liksom. Is. Yes. Luddy kommer! Nu kommer Luddy, kommer! Du ska räcka! Jag räcker också. Alltså, där. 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 Jag vill komma igenom jävla arslet på honom. Alltså varför skriver jag alltid sådär? Jag råkar skriva fel. Skriv sådär. Att jag hoppar YOLO. Om det. Billy. Okej, ja. Räcker du? Nej, men jag kan göra om du vill. Gör det. Fast... Så är vi tre stycken som spelar in. Ska jag räcka PvP-montage eller? Hacker. Fast PvP-montage är man klipper från MCSG. Här är Luddy. Okej, jag börjar. Jag ska öppna Fraps. Fan. Han slår till min. Okej, men jag börjar. Hallå, det är Svans Dix här och välkommen till en liten video som Ellie säger. Och jag skickar den här. Kolla han sagt! Jävla force-fille killar. Vad fan det är. Han sa till mig också att han hackar. Okej, men jag börjar nu. Kolla nu. Okej, men jag börjar nu. Jag står här. Jaha, nu får jag börja om. Ser ni hans ax? Jag var tvungen att börja om. Ser ni hans ax? Han pratar om inte mikrofonen. User disconnected from your channel. Recorded. Noob. Vad heter han nu igen? Kan jag få säga tjena samma tillbaka med? Nej. Okej, men det var tillställd bara någon vecka. Okej, jag ska gå på honom. Ja, han ville teama. Men varför pratar ni? Hör ni mig? Ja. Ni pratar i mun med mig direkt när jag ska säga tjena samma sak om jag har tagit en video. Vänta, men vänta. Bryr sig inte. Han är från Bowlcraft. What? Ja. Okej, men jag börjar räcka nu. Jag ska bara potta. Hack report. Tillbaka här. Tack för att ni kollade och vi ses i nästa video. Okej. Hallå, han är inte kvar. Vart är han?